Ho, ho, ho! God jul och välkommen till Överklassens svenska kanalen. Man kan börja ana oråd om att det här är en julöl, va? Lite så. Ho, ho, ho! Amber Christmas Ale från Evans. Jag har tydligen inte druckit något här från tidigare. 4,5% Amber Ale, obviously, eftersom jag sa det. Christmas beers don't get much better than ho, ho, ho. An Amber Ale with deliciously warming malty flavor and hedgerow fruit hop finish. Oh, a delight to enjoy throughout the festivities. Festligheterna. Oh, vi kör väl helt enkelt och prova. Rocky Golden Cup. Efteråt så har jag jättelång text utan styckendelning och grejer och så. Det kan vara så att jag hoppar över den, för den är lite uppstaplad. Den verkar den, jag trodde att den skulle vara. Ja, där, vi ställer in den i bild såklart. Ja, Amber Ale, ja, den är ju mer Amber än... Ja. Det är nästan lika mörk som en Red Egg, fast inte lika röd. Ja, true story. Maltigt, lite söt, karamellmaltish, va? Mm, men inte jättemycket karamell. Nej, lite säkert karamellmalt ändå, gissar jag. Ja, nej, men vi kör. Ho, ho, ho. Hej, hej. Lite bränd ton. Sen lite tunn efteråt. Det är mycket smak för att vara 4,5%. Ja. Det är det. Och den var inte alls som allting som jag trodde att den skulle vara. Nej, det finns ju en liten maltbotten där, men den är ju subtil och skön. Sen det där brända blir det jävligt trevligt och nästan lite knäckigt. Sen blir det lite tunn i eftertonen, men ingen att bråka om. Den är ganska trevlig. Mm. Ja, Amber Ale står här. På Untappd så klassas den som Red Ale. Så ja, vi hade inte helt fel när vi sa det då, helt enkelt. Och med etiketten var man tvungen att ha den, så är det. Evans är alltså från Llandilio på Carmarthenshire i Wales. Jag kan inte uttala det. Och jag kommer inte att läsa den här uppstaplade texten sen. Jag skiter i det. Ni får ta reda. Ja, du kan få göra det. Jag ska dra resten. Sen kan vi avsluta med det då. 4,5%, 24,90 D-mark kostar den om man köper den på bolaget. Jag ska läsa på det, har jag gjort. Malting smak med inslag av sirap, mörkt knäckebröd, apelsinskal och knäck. Det stämmer ganska bra den smakprofilen idag. Ja. Plötsligt händer det. Antepsnittet ligger på 3,13. Det är ju snålt. Faktiskt. Det är mycket säckpipa i musiken nu. Det är ett medvetet val. Jag har bara QA en lista. Jag tror det kan vara min jullista. Och då har det nog bara gått på farten. Nej, men den och den och den. Så den och så. Ja. Jag tänker, det känns som ett säckpipa medley. Ja. Det är många låter. Jag är förtjust i säckpipa. 3,13. Jag tycker det är bättre. Jag tycker det är en trevlig julöl. Och framförallt, nu är det väldigt kall också. Men den här är... funkar ju garanterat bra till mat. Lite mer extra, den är roligare än någonting. Det här är en typiskt bra julöl, skulle jag säga. Jag gillar den här stilen av julöl. Om man inte ska ha efterrättskjortmisken då blir det annorlunda. Men om man tänker sig till julmat, då är det här en kanonjulöl, skulle jag säga. Och sen är det här kul med tomte och så är det. Då drar vi betygen och sen kan du få den här texten om du vill och läsa. 3,13 är antalsnittet. Jag kommer över. Jag tycker den här är kanongod, men jag tror inte kanske en 4. Nej. Nej, det tycker jag inte. 3,6, 3,7, 3,7. 3,5 kommer jag ge den. Jag är inte superförtjust i den här brända. Den har lite för mycket efterbeska. Jag förstår att du tycker det. Jag är tvärtom där, lite mer tilltalad till det. Så det kommer en kanske inte så stolpig text då, eftersom jag inte läser, får någon kunnig läsa. Trevlig julöl i alla fall.
bläddrar vi. Och får så får du väl pausa lite gulligt med den där. Ja, jag kan sitta dricka och lyssna och sitta och se intresserad ut. Today, our ethos is simple. We are proud to brew the best range of beer in Wales. We brew a series of core ales available throughout the year, and then a monthly ale that changes with the seasons of the year. We select our raw materials carefully, looking for the best combination of malts and hops that will give us distinctive, well-balanced beers with subtle malt and hop flavors. Our malts are the finest floor malted barleys with a blend of Pearl and Halicon barleys from the winter crop. Our beers use a recipe of hops from around the world, aiming to provide a subtle dry bitterness and a spicy, often fruity finish. The hops are blended very carefully with the malts to create a rounded, balanced beer. All our products are free from artificial colorants, brewing sugars, and additives. Our products are completely natural. Our portfolio includes a range of organic beers that provide a totally new experience for many of our customers with interesting and different hop varieties. Bra text. Det var inte så, du är ju duktig, jag är inte så bra på att läsa, men det var ju inte jättemånga kluriga ord. Jag hade kanske kunnat, men det hade blivit mycket stolpe, så det var mycket bättre. Men med det avslutar vi och sagt allt annat. Tack, hej! Thank you.